Hej, här sitter jag och väntar på att mina 3D-printade servomotorhållare ska härda färdigt. Jag kommer att behöva 9 stycken nu till den nya bangården. Välkommen till Kents H0, det är jag som är Kent. Det här avsnittet kommer att uppdelat i 2 delar. Del 1 kommer jag att visa mest då jag lägger räls och de tekniker jag använder. Och del 2 kommer mestadels handla om att koppla in elektroniken och få då växeldekoder och servomotorer och vänsling automatik att fungera. Jag börjar först med att jag lägger ut de här PK-växlarna som jag ska använda. Det här är ju nu i slutet på bangården på Trondheim, men jag börjar där ändå. Åt det hållet då börjar vi att det går in i vändslingan. Ungefär, ja, där ska den här växeln ligga. Sen så ska jag då, innan jag börjar och märker ut någonting där jag ska borra och så, då ska jag sätta på de här skarvjärnen. Här gäller det att vara noggrann och sätta på isolerade skarvjärn där det måste vara isolerat. Till exempel de skarvjärnerna som ska sitta här, de måste vara isolerade därför att det här är ju hjärtat och hjärtat kommer ju då att byta polaritet beroende på hur växeln ligger. Så som jag har lött så innebär det då också att det blir de här sitter ju ihop och så sen det här också sitter ihop. Och sen avslutar det här nere med att de här 2 rälsbitarna är kapade. Så att den här är inte ihop med den, utan den och den är ihop. För att det inte ska bli kortslutning då när man lägger om växlarna sen, så måste vi alltså isolera här borta. Här behöver du inte isolera däremot, därför att här kommer alltid vara samma polaritet. Det kommer även att vara samma polaritet här. Jag kommer att göra på följande vis. Jag kommer alltså att lägga vanliga skarvjärn där det inte behöver isoleras. Och så sätter jag då plast eller nylon eller vilket material det nu är ner på de här isolerade skarvjärnen. När de skarvjärnerna sitter på plats, då börjar jag först med, jag fokuserar på den första växeln, att den ligger där den ska. Det jag har planerat det är att den ska ligga ungefär 1,5 cm ifrån kanten och till slipersen. Genom att göra det, så om det skulle visa sig att det är en vägg här, så är det ingenting som kommer att ta i väggen. Så att då kan det vara bra att ha det här säkerhetsavståndet. Så jag tar och mäter det. Där har vi 1,5. Så. Perfekt. Då gör jag så här att nu ligger den här där den ska. Därför gör jag som så att då lägger jag ett stopp här bak i. Sen mäter jag, eller märker för, på den sista slipersen på varje sida. För då vet jag det att det är liksom läget. Sen börjar jag ju då göra några hål här för strömmatningen. Då kan jag göra några märken här. Så. Och jag är likadant här, och den här tror jag ska få gå ner här. Det blir alldeles utmärkt. Sen då så behöver jag ju borra för växelmotorn. Och eftersom jag ska ju använda servon, det har ju ingen betydelse vilken typ av växelmotor det är. Så det är ju en pinne som ska sticka upp som ska föra den här växeltungan fram och tillbaks. Så att då gör vi som så att vi ställer den här ungefär i mitten. Och så mäter jag för
på varje sida och så gör jag ett litet streck här också som visar vart mitten är. Så. Sen så innan jag bestämmer mig för nästa växel så vill jag att eftersom jag har nu skarvjärn här som är isolerad så har det skapats ett litet glapp. Jag vill ju åstadkomma exakt samma glapp på andra sidan för annars är risken att det blir knix. Att växeln blir lite så här. Och det vill jag ju inte. Så jag försöker att se till så jag har ungefär samma glapp på den sidan. Och titta på de övriga också så att de har ungefär samma glapp. Ett annat sätt att göra det är ju då att ta en linjal och sätta här. För det ska ju vara totalt spikrakt. Då kan man ju göra på det viset. Nu är det rakt. Så då kan jag göra likadant här. Eftersom jag ska använda servomotorer så vill jag inte ha något snäpp i växeltungorna när de byter växelläge. Och den här växeln den hade jag ju glömt bort att tagit bort den lilla fjädern som är där borta. Så där tänkte jag, ja, jag gör det nu istället då. Så jag tar isär det här och vänder upp och ner. Ja, lämpligt verktyg för det. Ja, jag kan använda den här. Jag lägger växellägen så, där kommer jag åt fjädern som bäst. Ska vi se om. Perfekt. Ja. Då har jag precis det jag behöver just nu då för att borra hål. Ta bara och flytta på det här lite grann. Så att det är enkelt att borra. Sen gör jag som så att jag tar och tar linjalen. Och sen mäter jag helt enkelt. Och det är 40 mm emellan ytterkanterna. Det är här emellan. Så det innebär att 2 centimeter med andra ord. Där ska det vara ett hål. Det stora hålet. Och jag gör likadant här. Här ser jag att vi har en växel som dessutom är trasig. Ja, det har hänt någonting med den växeln så jag ska få ta och fixa det. Det är inget stort problem. Det fixar sig. Men jag ska ta och borra det där hålet så det är klart. Det tycker jag nog är en vettig grej. Helt perfekt. Okej, innan jag sätter igång och börjar att fundera kring växelmotoren nu så ska jag ta och försöka och jag fäster ju då all räls med tillfällig skruv så att den blir liksom fixerad.
Sen vid tillfälle så kommer jag och då antingen så använder jag smältlim på några platser eller så använder jag någonting annat. Men tillfälligt så använder jag skruv. Då får man liksom en lite mer framåtrörelse där man gör det liksom lättare att komma igång med saker och man kan göra det lite enkelt så här. Nu drar jag bak den här dit han ska. Där ska han vara. Och då drar jag en montageskruv. Och det gäller att inte dra för långt då. För det finns en risk att han trycker ner slipersen en bit ner. Och det är väl inte så himla lyckat kanske. För då blir ju den krökt. Och dessutom så får ju en tätare mellan räderna på det viset. Så det vill man ju inte. Så jag drar fast den här. Där tror jag hamnar rätt. Så där någonting. Det räcker. Och så gör jag likadant på de andra ställena också. Det räcker med en skruv på varje växelns början så att säga. Jag använder ju då 6 mm kork. Och det gör ju då att det blir en ganska tjock lös del. Så det gäller att inte ha för korta skruvar. Nu har jag 2 olika längder på de här montageskruvarna. Så att den här är ju något längre, den är 15 mm. Men det räcker ju egentligen om man har typ 12. Nåväl, den här växeln, det var ju något konstigt med den har som ramlat ur sitt spår. Så det måste vi fixa till. Det är lite känsligt det där när man har tagit bort fjädern, så vill de här bägge tungdelarna, de vill som glida framåt en bit åt det hållet, och då lossnar de här. Det är ju inte ledat längre som det var förut, utan det är 2 pinnar helt enkelt som styr växeltungerälerna helt enkelt. Det man måste göra det är att se till så att de går åt det hållet så mycket som möjligt, och då kan man lösa det på flera sätt. Ett sätt det är att man helt enkelt fäster någonting. Man kan sätta någonting där som gör att den här växelföraren inte går åt det hållet. För just nu så går det nämligen att rucka den här ganska bra framåt. Om vi kallar det för framåt då. Så då kan man sätta någonting här som spjärnar emot. Där kan man ju välja vad man vill. Jag brukar använda utan spik, men det kan ju hända att det finns bättre material för det. Så att det kommer jag lösa sen, men inte just nu. Ja, men nu är den fixerad. Så att vad jag måste göra nu då, det är ju att börja fundera på det här med växelmotorerna. Här har vi 4 stycken som är färdiga. Jag visade ju i förra filmen hur jag satte ihop de här servomotorerna tillsammans med hållaren. Och så satte jag dit det här fjäderstålet också. Förra gången när jag monterade de här, då hade jag vänt på skivan så jag monterade dem uppifrån. Det har inte jag tänkt att göra nu, utan jag tänkte faktiskt använda en annan teknik. Och det är att sätta på en liten bit med, jag
Jag tänker sätta dit en liten tejp. En dubbelhäftande mattejp. När jag då för upp den här underifrån, så när jag ser att den är i precis rätt läge, då kan jag trycka upp den här helt. Och förhoppningsvis så fastnar mattejpen tillräckligt länge för att man sen ska kunna skruva i permanent den här. Vi får se om det funkar. Ja, nu har jag satt på mattejpen här. Det är ju sån här dubbelhäftande. Så att, då tar man bara bort den här. Sen pillar jag upp den, och det här måste man tänka på att den här måste ju ligga lite snett nu, eftersom den här växeln är ju sned. Ställer jag den så nu, då kommer han ju att dra växelföraren bakåt eller framåt beroende på vad man tycker. Men det ska vara lite snett. Där är den. Och lite bakåt. För att, alltså åt det hållet. Därför att annars då kommer jag kunna använda mig lite grann av den här fjäderstålet, att också växelföraren inte förflyttar sig åt det hållet, utan att den håller sig, att den pressar växeltungan inåt. Där sätter jag den. Så. Det där blir alldeles utmärkt, tror jag. Det som är bra, det är att det här går att justera också. Lite grann sen med elektroniken. Ska jag likadant på de andra två. Och sen så ska jag skruva fast motorerna. Så där, nu sitter alla 4 motorerna på plats. Då ska jag bara skruva fast dem sen. Ja, nu har jag skruvat fast servomotorerna under. Jag kommer då lägga ut den räls som ska ligga här också. Det innebär att jag måste även här ta hänsyn lite grann till vad det är för typ av skarvjärn jag ska använda. Så det jag behöver isolera, det är där. Därför att det här är ju hjärtat. Och sen kommer jag behöva isolera där och där. Här kan jag ha vanlig skarvjärn. Eftersom där ska vi inte byta polaritet. Och jag ska heller inte använda svart då. Negativ pol, om vi kan kalla det för det då. När jag då sen ska använda blocksensor. Utan då använder jag den röda för det. Dit med skarvjärn. En av fördelarna med att använda kod 100 är ju också att det är lite lättare att sätta dit de här skarvjärnerna. Ju mindre dimension, ju knöligare kan det bli. Jag måste ju ha isolerat där och där och där. Men här behöver jag inte. Därför att jag ska ha isolerat block, så vill jag ju då använda röd pol för blockavkänning. Och det innebär ju då att eftersom rött kommer ju vara på den sidan, så då behöver jag isolera här så att jag kan ha den röda här till blockavkänning. Och den här, den ska ju vara svart då, men eftersom den här kommer ju byta pol så måste jag ju ha den isolerad. Jag använder ju bara flexräls. Den är ju liksom inte riktigt rak utan den är ju flexibel, vilket gör att det gäller ju att man fixerar den så att den blir rak. Det jag gör, det är att jag börjar först, för det viktigaste för mig nu, det är att det är 15 mm ifrån den här kanten och in till sliperserna. För att kunna lägga den här och för att kunna lägga ut alla spåren, så vill jag börja med den och utgå ifrån den, så att inte den här hamnar för nära kanten. Om jag skulle börja från spår 5 istället, så börjar jag med spår 1. Det jag kan se direkt här, det är ju att den här får ju inte plats
För det är ju slipers i vägen här för växelmekanismen och sen är det ju några slipers här borta också. Så att jag tar och kapar ner sliperserna ut i kanten. Och det gör man ju enklast med att man använder sig av en vanlig avbitare. Och för mig spelar det ingen roll om det blir snyggt eller inte just nu, för att det är ju så att det här är ju ändå den osynliga bangården. Så att här är det bara viktigast att det kommer att fungera bra. Driftsäkerheten blir det som jag kommer att rikta in mig på i första hand här. Det här kommer ju sen att vara åtkomligt även när det är monterat, eftersom den här delen kommer ju hänga under den befintliga anläggningen. Men det är ju ändå bra om man ser till att redan från början att allting är så bra som det någonsin kan vara. Nu sitter den på plats och jag tog samma hänsyn här då. Det vill säga att den här skarven där jag har vanligt skarvjärn, där måste jag ha ett litet glapp som motsvarar ungefär samma glapp som där det är isolerat. Nu gör jag alltså så att nu använder jag den här lilla klossen som jag har gjort, 15 mm. Och då kan jag liksom lägga den och så kan jag föra rälsen till kanten. Och genom att använda mig av montageskruv då med jämna mellanrum, så kan man ju säga att det blir en typ av fixering på det viset då. Det var ju nära att det skulle bli en sån här knix här. Så då tog jag och spjärnade emot lite grann med en skruv till här. Så nu ser det bra ut.